Hej och välkommen till Svenska Sevärdheter. Precis här, mitt i den orörda skogen, döljer sig Hassafallen. Ett vattenfall som inte bara fångar skönheten i naturen utan även bär på en djupare historia om platsens förflutna. Att komma hit är som att ta ett steg tillbaka i tiden, bort från dagens stress och in i en fridfull värld där naturens krafter står i centrum. Namnet Hovslätt berättar om områdets koppling till jordbruk och gårdar, men idag är det den otämjda naturen och det majestätiska vattenfallet som lockar besökare hit. Och när du väl står här, med vattenfallets brus i bakgrunden, ja, då förstår du varför. Vägen hit är enkel, men magisk. Vattnets ljud växer ju närmare du kommer, och när Hassafallen till slut uppenbarar sig framför dig är det en syn som stannar kvar. Det mäktiga vattnet som fossar ner för klipporna ger en påminnelse om naturens styrka och skönhet. Det här är en plats som inbjuder till reflektion och närvaro. För naturälskare och fotografer erbjuder Hassafallen en perfekt scen. Ljuset som silas genom träden och vattnets kraftfulla rörelser skapar ständigt nya bilder. Varje ögonblick känns unikt. Hassafallen är inte bara ett visuellt mästerverk. Området runt fallet är ett hem till ett rikt ekosystem med mångfald av flora och fauna. Skogen som omger fallet sjuder av liv. Och om du har tur kan du få syn på några av områdets skyggare invånare, som rådjur eller skogens fåglar. Hassafallen har också en historisk betydelse. På den här platsen fanns tidigare kvarnar som drevs av vattenkraften, och även om det sedan länge är borta kan man fortfarande känna historiens närvaro i landskapet. Det här är ett vattenfall som både bär på en vacker framtid och ett fascinerande förflutet. Tack för att ni följde med oss till Hassafallen idag. Den här platsen är ett måste för alla som söker en stund stillhet och skönhet, långt från stadens brus. Ett vattenfall som inte bara överraskar med sin storslagenhet, utan också berör på djupet. Glöm inte att gilla och prenumerera och kommentera nedan om du har tips på andra platser som ni vill att vi ska utforska här på Svenska Sevärdheter. Vi ses i nästa äventyr. Ha det bra, hej då! Mistakes haunt us, but do they really daunt us? Your tongue can be sharp, cut me close to the heart, but we can master the art and the things.